Ja, här står jag på rekryteringsbasaren i Stockholms kulturhus. Och landstinget är här för att vi behöver rekrytera kompetent personal för att klara sjukvården i framtiden. Men här finns också många andra arbetsgivare i Stockholms län. Och hela idén är att vi ska försöka hitta en mötesplats, eller skapa en mötesplats där de som söker jobb och de som kan erbjuda jobb faktiskt kan mötas. Landstinget söker just nu 300 personer, så du som är söker på jobb kan gå till kulturhuset och träffa landstingets rekryterare här.